tillbaka på ukulele. Första ackordet är E-moll. Då börjar vi på första bandet, på sträng nummer 2 nerifrån. Och sen så tar vi andra bandet, sträng 3 och 4. C är nästa ackord. Då börjar vi på första bandet igen. Då håller vi för både första och andra strängen med pekfingret. Och sen tar vi på andra bandet, sträng nummer 3 och sträng nummer 4. Sen har vi tonen G. Då börjar vi på band nummer 1 på andra strängen. Och på band nummer 2 är det fjärde strängen. Så låten blir så här då. Tell